Det är 18 december 2002, cirka 16:30 på eftermiddagen. En man sitter på tåget från Södertälje till Stockholm. Han kommer från jobbet på Scania och är trött. På andra sidan gången sitter en grupp ungdomar. De är på väg till Stockholm och ser fram mot en utekväll. Och så händer det. Jag heter Robert Check Lycking och jag är med en ovanlig händelse. Jag fick en smäll av en person på tåget och det var inte kul. Han började skrika åt mig att jag skulle kliva av tåget. Ja, jag visste inte då anledningen varför han var förbannad. Men han började sedan skrika åt mig att jag skulle kliva av tåget. Mina kompisar satt bredvid mig. Ja. Och jag var chockad och han skrek att jag skulle kliva av, men jag vägrade. Jag åkte in till stan. Han träffade mig så jag nästan fick en blåtira, men att huvudet slog bak mot väggen. Där vid, vid dörren nästan. Där konduktören sitter. Han smällde till mig kraftigt så det gjorde så jädra ont. Slog han bara dig eller slog han? Nej, han slog bara mig ett slag och började skrika. Så folk var livrädda för honom och skrek att jag skulle kliva av tåget. Men jag bara nej. Och sen så klev han av i Stuvsta. Hur gammal var du vid det här tillfället? Ja, jag måste ju ha varit 18 år. Hur skulle du beskriva hans humör i det tillfället? Aggressivt, stirrig blick, väldigt läskig. Folk skulle bli rädda för honom om de såg honom. Det stod någonting när vi läste senare om det här att dina kompisar lekte med något papper eller något som flög på honom. Kan det vara något sånt? Ja, det måste det ha varit. För jag lade inte märke till att då hade en av mina kompisar, jag tror det var Magnus som satt bredvid mig, hade kastat den och fått en fullträff. Och det var det som triggade igång det. Och de spelar skenheliga och sen så bara tittar man upp och så bara stjärnsmällen direkt. Och då trodde han att det var jag. Nej, jag blev mer eller mindre chockad och kände mig allmänt förnedrad. För folk bara stod och tittade på mig. Och när han skrek kliv av och jag bara nej, jag vägrar. Och han gav sig inte. För jag trodde han skulle försöka lyfta mig. Men han gjorde ju inte det, han rörde ju inte mig sen. Men jag kände att han kommer väl ta mig och slå sönder mig på tåget. Sen så gick det ju ett tag. Sen så ringde mina kompisar till mig. Och de var i Huddinge centrum och jag var hemma hos mina föräldrar. Och de sa då att han var i Huddinge centrum. Och då så slängde jag mig på cykeln och då frågade jag, var är han? Ja, då så började han kuta nästan mot bussen. Och då sa jag till min kompis Magnus att han skulle följa efter honom och se till så busschauffören inte åkte iväg. Så Magnus sa till busschauffören och just när busschauffören skulle slå igen dörren han smita ut. Och då kom min andra kompis Daniel och har polisen med sig. De undrar vad det var frågan om. Och då så sa jag vill göra en anmälan mot honom för misshandel. Därav så sa han vill göra en anmälan mot mig. Och då frågade polisen varför. Jo, för jag gjorde en anmälan mot honom. Och då så stod vi där och pratade med polisen. Då kom det fram en tant och sa, kommer du ihåg mig? Jag bara, nej. Ja, men jag såg hela händelseförloppet. Var hon med på tåget? Ja, hon var där och såg hela spektaklet. Hon såg allting. Och vad hände då? Jo, då så ville ju polisen direkt prata med henne och sa, jo, jag jobbar för socialen. Ja. Och då berättade hon att alla på SOS var rädda för honom. Så han var välkänd? Ja, han var välkänd inom SOS. Och hon kunde uppge var han bodde. Och då kunde jag gå därifrån. Hon lämnade vidare uppgifter, för han ville ju inte lämna några uppgifter till polisen. Han vägrade lämna? Ja, han vägrade.
Sen gick det ett par år, kändes det som. Så blev jag uppringd av jag tror det var hans advokat, som meddelade om vi kunde lägga ner det här. För han mådde så dåligt då. Och jag sa nej. Varför ville advokaten lägga ner det? För han mådde inte bra enligt honom. Psykiskt eller? Ja, psykiskt. Jag vet inte. Jag brydde mig inte. Jag var bara så irriterad och arg. Jag tänkte han ska inte komma undan, tror att han kan med en smäll och bara komma ostraffat därifrån. Ja, och sen så gick det ett tag till. Sen blev så fick jag åka till tingsrätten i Huddinge. Och där så såg jag honom och sen... Kände du igen honom? Ja, jag kände igen honom. Han stod där ensam först. Nej, men han var där med sin advokat och jag var med min åklagare. Och då förklarade advokaten att han hade blivit mobbad fysiskt och psykiskt, som jag fattar det, under sitt arbete. Han hade just förlorat allting. Han hade ingenting eller någonting. Han var utblottad. Men jag fick ut skadestånd sen för den här smällen. Men han fick betala lite i taget. Han kunde inte betala allt. När du satt på tåget och fick smällen, hur skulle du beskriva hans utseende och hans rörelsemönster? Ja, stor, kraftig. Han var ju väldigt fet. Han gick ju på ett väldigt konstigt sätt, tyckte jag. Han dundrade nästan fram som en heffaklump lite aktigt. Sådär. Något i den här stilen ungefär. Han gick ju inte som en vanlig människa. Han gick i något sånt här. Något sådär som man skulle spänna sig. Först när vi ringer Robert 20 år efter händelsen får han veta att mannen som slog honom länge var misstänkt för mordet på statsminister Olof Palme. Det var ju obehagligt att få veta sen, tack vare att du berättade vem det var som hade slagit mig. Innan dess trodde jag att det bara var en galning som var ute. Men sen när man fick veta vem det var, då blev man ju chockad, eller hur? Christer A. nekar först att ha slagit Robert, men kommer senare att erkänna i domstol. Vi läser. Det satt 4 högljudda och stökiga ungdomar i vagnen och Christer A. försökte att inte låtsas om dem. Han såg inte vem det var som kastade lappen, men de hånskrattade åt honom. Han tappade tålamodet och gick fram och slog till en person som tydligen var fel person. Han använde knuten näve. I domen från juni 2005 läser vi att han lever under ordnade förhållanden men är sjukskriven sedan en tid tillbaka på grund av psykiska problem. Var det något vittne som klev fram och ville hjälpa dig? Nej, ingen på tåget. Vad tror du det berodde på? De var nog rädda för honom själv, livrädda. Hade han ett skrämmande utseende? Ja. Folk trodde väl att han var psykotisk. Vad var det som var mest skrämmande och framträdande med det, som framkallade rädsla med hans utseende? Ja, det var väl blicken. Han hade stirrig blick. Och det var just där hur han betedde sig, just den där blicken, att den var skrämmande. Folk blev rädda bara att se på honom. Han var sådär från 100 till 0. Oberäknelig.